Bra, hoppas att kaffet smakar bra. Volvos pepparkakor var utmärkta. Ja, ska vi ta egentligen lite snabbt och prata lite utrustning och så ska vi prata lite skridskonätet. Tror jag blir lagom. Tror jag blir bra. Ja. Utrustning, ja. Vad har vi här då? Du visar lite skridskor, ja. Tror jag. Skridskor, ja. Det är det vanligaste man har nu är ju, ja, det är nästan alla som har det, det är väl några få som fortfarande åker på, eller en del tycker det är bra, men löshärskridskor som man då bara har vanliga. Det här är för vanliga skidbindningar, klassiska skidbindningar, de smalare varianten. Många har de här BC-bindningarna, fjällbindningarna. Funkar också utmärkt. Och det blir lite lättare och lite mer och lite, ja, längre skär kan man få teoretiskt då. Det går alldeles utmärkt att åka med fast här också. Då, det är inga som helst problem. Sen de flesta kör nu mer på de här med lös här. Jag tycker personligen, det handlar inte om hastighet när man åker skridskor. Jag tycker personligen att en spar energi på det, för du får lite längre skär som Anders sa. Så att det, jag tycker det blir ledigare. Lite lättare ja. Grejer. Lättare att sätta på sig. Ja, det är det. Framförallt. Jag börjar att märka det, Björn. Så det är sådana skridskor. Pikar ska man alltid ha med sig för att kunna bedöma isens tjocklek och bärighet. Utan pikar är man mer eller mindre blind. Och det ska vara pikar som är gjorda för ändamålet och inte skidstavar med vanliga trugor. För du klarar inte att komma igenom 5 cm is med en vanlig skidstav med truga. Och det måste man kunna göra för att kunna bedöma om isen håller inte. Ska man vara riktigt rigid och säga som att man åker inte långfärdsskridskor så här. Mer än när det är knoggel is eller över råkor eller kraftig motvind och sådana saker. Man kan använda dem givetvis som två stavar, men de är framförallt kännare på isen. Ja. Och de behöver inte vara så långa heller. De här använder jag. Och de är så långa på mig. 1,44 är de här. Tycker jag räcker utmärkt för min del. Och de är bra stöd. Så. Och så ja, kan de bli krokiga. Som när en tonåring försöker hugga igenom 20 cm is. Då går det så. Men de funkar fortfarande. Så. Men det är kanske på sluttampen om det går. Ja. Ja. Hjälm har jag börjat köra med nu. Det är ju konstigt att man inte har. Men det blir fler och fler som kör med hjälm. Det är samma sak på... På cykel var det inga hjälmar förr. Nu är det alla hjälm på cykel. Det är ingen tvekan. Och det blir också mer på långfärdsskridskor. Fler och fler kör med hjälm. Säkerhetsbälte på bil började 20 år tidigare. Ja. Och det är ingenting man tänker på. Att man har på huvudet. Sitter han där. Och det skyddar. Vad är det för typ av hjälm du har? Det här är en sån här... De som när de springer åker upp för topparna med skidor och sen åker fort ner igen. Det heter Hurtrot. Nej. Ja, typ ja. Det är en skidhjälm. Ja. Lite lättare än vanlig alpinhjälm. Cykelhjälmar går också, men de är ofta lite ganska luftiga, lite kallare. Jag tycker den här, går inte ner över rakt över. Den här går ner ganska långt över bakhuvudet också. Det är ju hjälmar ju en litet, ja, det är ju lite faktor att ta sig över det. Man kan ju tycka att man ser ut som en champignon, men det får man sälja. Sen kan man kan åka utan hjälm också, ja. Men tomma lador behöver inget tak. Jag kör, eller tar den där också. Sen har man en liten påse med sig, med nödtorft i, som man sen glömmer i bilen. Ja. Jag kör min säck här till att börja med. Midjerem är bra att ha. Och sen det som är jätteviktigt, det är ingen märkvärdig säck den här, jag är lite för tung men jag har inte råd att köpa en ny. Sen kanske jätteviktigt att jag fäster nere i grenen, eller på, som i det här fallet på benen. När jag köpte den så var det två sådana här öglor till varje ben, men det behöver jag inte.
Och det är jätteviktigt, för drutter genom isen, som inte görs ofta, men skulle jag göra det. Simma i bild. Drutter ner i vattnet, så är det här flytverktyget. Har jag inte något som fäster här nere, då åker ryggsäcken upp och huvudet på mig och döper ner mig. Så den är jätteviktig. Midrem. Sen har jag gjort en speciallösning. Här har jag, som ni ser, min livline, kastlina, som jag kan nå här. Och den sätter normalt när man köper. De flesta fäster här nere. Jag har gjort en egen lösning för att ha fästpunkten. Om jag kastar min lina, så har jag mitt bröstrem är förstärkt här. Eget snöre. Rema sätter i där. Vilket gör att jag får dragpunkten här uppe. Jag tror att det är bättre. Jag vet inte. Ska vi titta vad som är i med. Lite snabbt. Jag har tagit ut termos och såna här grejer. Men vi leker, tänker att jag har drutt i vattnet. En varm täckjacka, lite matkåsa. Så har jag en påse i vatten. Och det här är ganska viktigt. Det var någon som pratade om där ute, hörde att man blir väldigt kall. Speciellt när det är 8 sekundmeter och så är det 8 grader kallt och jag har drutt i, jag har genomblöt. Då är man inte så kontant med miljön, om ni förstår. Vattentät påse. Här får jag hjälp av kompisar. Jag står och huttrar och fryser och börjar att knäppa av mig. Och Anders rycker upp första skosulor som jag ska ha i skorna sen. Och jag har liggunderlag i botten på ryggsäcken som jag nu står på. Och vill ha av mig blöte. Vi röker upp det där. Och så får han upp en påse. Jag börjar att dra med byxor och fryser som grisen. Och då har jag anteckning här. Påse, underkropp. Börja med den. Annars är det kläder överallt och ska rotas fram och tillbaka. Har en påse till och då står jag givetvis överkropp. Vad som är i det tycker jag ni får räkna ut här. Det är fullständig klädsel förutom jag byter ju inte kängorna. De är ju dyngblöta. Då har jag ju några påser. Några plastpåser. Men framförallt så har jag med mig. Jag delar ut mina kläder till kompisar. Påser, plastpåser över strumporna. Och i de blöta pjäxorna, då har jag ju torra fötter. Det gamla fina, ni som är lite äldre känner igen dem. Systembolaget. Det är rätt storlek för fötterna, om man inte har jättestora fötter. Sen har bolaget en grej till. Nu har inte jag någon flythjälp, för mina kläder är blöta. Jag har liksom ingen flytväst som de torra kläderna är. Den lägger jag i min ryggsäck. Det var det, väldigt snabbt. Ja, det var det. Tror vi fick med den mesta. Och så, ja, lina har vi med. Tror du på det? Måste jag satte isdubbra? Nej, just det. Det finns olika. Ja, jag väljer att ha mina isdubbor på axelremmen här, har jag fäster dem. De är alltid med. Har jag dem över halsen, som det ofta är, en lina över halsen. Jätteviktigt att dra upp dem dit. Hänger de bara på snö då, de hänger här nere. Då åker du dem av när jag hoppar i vattnet. Och flyter du kanske bort ifrån mig eller så. Ja. Nu var jag snabb. Bra. Så. Frågar om det. Ja. Det kan vara gott efteråt. Har vi någon läkare här som kan verifiera? Jag har inga kommentarer. Nej, men om det är någon som har gjort sig illa Du sa konjak. Det kan funka också om man har med Nypren också. Ja.
Ja. Rätt svårt. Ja. Ja. Det var ju, vi ska inte prata för, men det var tydligen en händelse igår som var lite, varit lite jobbig. På norr Kristinehamn hade en klubbmedlem som var ute och åkte på, vad heter sjöarna, Grytingen. Ja. En is, och det var en kvinna som gick igenom. Och hon ramlade så olyckligt när hon ramlade igenom. Det gick ingen fort, men ändå när hon ramlade så fick hon axeln ur led. Och då fick jag upp henne fort. Det tog bara en minut. Hon var uppe på isen igen. Men sen så slog chock och smärta till. Och då fick jag upp henne att byta kläder. Och det var lite jobbigt att komma tillbaka till bilen. Och åka sen in till sjukhuset för att man har axeln fixad. Så det är ju en sak med blöten. Så kan man också slå sig. Ja. Då är det bra med ipren. I alla fall för lite. Ja. Det har han säkert. Vad sa du? Ja. Det har jag någonstans här i. Ja. Det finns alltid med. Ja. Ja, ska vi ta och jämt lite snabbt kolla på det här som kallas för skridskonätet. Det här är en fantastisk tjänst som följer med om man är medlem i en förening som är med i skridskonätet. Och Friidrottsfrämjandet är en av de föreningarna. Det här är ett helt ideellt projekt som byggs av ett gäng entusiaster. Det är Stockholms och göteborgare och av hela Sverige. Hela idén med det här går ut på att för att man kan åka långfärdsskridskor så måste man veta vart isen är fin. Och för att kunna ha koll på det så delar man med sig hela tiden av att jag har sett att den där sjön är fin, den sjön var inte bra. Jag åkte där, så här ser det ut här. Och då får man tillgång på otroligt mycket information om var det går att åka och inte går att åka. Så då kan man titta, ja, nu ska vi åka dit, för det var det jättefint. Där åkte man igår på jättefin is. Än att man då ska hålla koll på det här hela området som vi gick igenom förut själv. Det är liksom det är ett heltidsjobb om man ska hålla koll på vart det är bäst att åka idag. Så det är skridskonätet, utmärkt. Här finns det, här är startsidan om man går in. För Friidrottsfrämjandet Arvika. Vi ser de senaste isobservationerna i vårat intresseområde som är liksom geografiskt runt Arvika här. Ösjön på Glasskogen, norra Värmen, norr om Järnvägsgatan. De här isobservationerna, de har fyra färger. De gröna, de heter att det är väl åkbart. Det betyder att det är jättefint att åka på. Grönt, eller blått rättare sagt, då är det åkbart. Det finns någonting på det. Det kanske var snö, det kanske var lite, ja, någonting som gör att det inte är perfekt. Det finns gult, då är det tvekan åkbart. Det går att åka om man verkligen vill. Och sen finns det rött, och då går det inte att åka. Då är det upp till vatten eller isen är jättelålig. Mögelsjön. Lite akurt har lagt ut idag. Hur var det för att vara grönt, tyckte du? Slät och fin. En centimeter nu, ja. Nej. Sen har vi här färdrapporter. Kan man skriva när man åkt? Någonting som också är trevligt om man skriver. Man beskriver helt enkelt att vi åkte på de här sjöarna och det såg ut så här. Vi kan ju kolla på här till exempel. Vi kan titta på Kurts isops, Mögelsjön. Här ser vi den. Får man här en grön plipp på kartan. Här vart det är. Så han skrivit här. Väl åkbart, normal plundringsrisk, egen skridskåkning. Det är liksom källan för hur är det här. Har man liksom varit och åkt skridskor? Har man tittat på från land? Eller har man hört någon annan som har sagt någonting? Eller har man, är det en massmedieuppgift? Det kan man välja när man rapporterar. Att den är helt islagd, väl bärig, hur tjock den var, vilken typ av is det är. Allt det behöver man inte skriva när man lägger en is upp, men man kan göra det. Och sen hur var den att åka? Fast förutom snö 1 centimeter djup och ej styrande. Styrande betyder ju att skridskon inte, när det är styrande snö då vill liksom snön styra med skridskon, då lite, känns det svårt att åka, men är den ej styrande då löper det på som vanligt, som det inte är någon snö. Här kan vi då kolla på lite. Vi ser aldrig några bilder och grejer här. Vi kan kolla på den där vi hade i lördags.
Jag ser den här. Vi var ett gäng som letade blankis. Vi bogen. Vi åkte på de här sjöarna här. Om man kan ha GPS om man vill och lägga ut sitt spår. Vi skrev i tannan har vi åkte. Och så kan man lägga in massa bilder. Om man vill. Nöjd Gunn-Britt. Är ute på Lomsen. Så det är ju, ja, det här är ju roligt att dela med sig. Och kan man titta tillbaka och tycka vad gött det var. Det var lite spännande. Det stod en stor grävmaskin där vid utloppet på Lomsen. Jag undrar varför gör den där. Och där är den här stora flyttuvan. Som en lantern har på väg att driva i utloppet. Så att den väl riskerar att fylla, tappa igen den. Men det roliga var. Runt hela den flyttuvan. Det här var alltså en lördag. Så hade man sågat med motorsåg. Och så tänkte man. Nej, vi är ju färdigt på måndag. Men det är ju lite ogjort arbete. Men det var runt hela sjön att man gått och sågat sen som man tog helg. Det finns en, jag går inte fort fram här. Här finns det en kartfunktion. Här får man då alla sådana prippar. Här är dagens popsar med utgångspunkt från Arvika. Här kan man zooma ut och få hela Sverige. Rött är inte åkbart. Grönt är fint. Nu kan man se att göteborgarna har fått sjö. Till och med i Skåne ser jag. Då kan man zooma in och titta. Se vart har man, åker man i Göteborg. Här har man någon. Ni som är på Vättlefjäll tydligen kan man åka. Så är det någon som är i Göteborg imorgon. Så vi tar med skrifterna och åker till Surte. Då får man här en bra. Liksom, ja, så här ser det ut i Göteborg just nu. Det är ju utmärkt om man vill leta is. Hur ser det ut? Vi ser ingen saltis. Nej, det är nog för tidigt för det. Nu har skåningarna till och med fått is med gröna prippar. Verkasjön är 7 cm jämtjockt hela. Så det är ju kul för dem att få åka i skridskor också. Och den här kartan kan man ju då, man kan klicka på här och byta, kan gå tillbaka till hur det såg ut här i måndag. Och så är det söndag, då blir det genast mycket mer, för då är ju folk lediga och då rapporteras det mer. Så då är det här är en fantastisk tjänst. Och här om man är ute på isen så är det väldigt bra tycker jag att man, så fort man är på en is egentligen, de som gör det här tycker att alla har ju liksom förutsättningar att lägga flera isoppsar om dagen. Man ser ju alltid någonting om en isatt och den där sjön var öppen och den ligger med is på, då kan man slänga en isops. Det kan inte bli för mycket. Och då trycker man bara isopsa. Då kommer den känna av, har du din mobiltelefon, då känner den av din position. Då känner den av här också, vi är där. Här finns det inget vatten. Men då kan vi klicka. Mm. Kan man, ja. Ja, kan då tar vi och zoomar ut och så går vi till rinnen. Var tar vi rinnen? Sunne. Här. Och då såg du den när du passerade där. Där passerar du. Valfattar rinnen. Nästa sida. Och du vet inte. Du vet inte. Nej, då är det okänt. Vi vet inte om det går att åka på den. Det är okänt. Isläggning. Det var helt islag, va? Ja, helt islag. Och källa. Jaha, var du, åkte du skridskor? Var du på isen utan skridskor? Observation för land? Eller var det observation i passage? Bil på, ja, passage. Och så skriver vi att den var lite tunt snölager. Vit snölager. Vit med snö. Snö. Och det behöver inte vara mer information sådär. Och så tycker vi skicka. Kan vi ladda upp bilden vi hade? Hade vi inte. Då kan vi gå tillbaka till cykeln bara där uppe. Då ligger rinnen längst uppe. Men grå fläpp, okänd åkbarhet, vit med snö. Och liksom summa summarum, den information man får in så kan man bilda sig uppfattning. Då kan just den här grejen vara jätteviktig. Att ja, men vänta, det är ju snö där uppe på den också. Så det är det är, och det här får man då tillgång om man är medlem i framgångsrikt. Det får man inte direkt, då får man säga till, jag vill med.
Då får vi lägga till en roll till er som heter skridskor.net. Det kommer inte automatiskt, men vi lägger till alla som vill ha ett som är medlemmar fort. Men det här är historia då, imorgon. Man läser jag då. Imorgon? Ja, eller på söndag. Eller... Ja, då läser du det idag. Då har du den uppsatsen. Det dyker ju upp uppsatsen hela tiden. Ja, men är planerade turen här imorgon? Eller ja, det kan också finnas här. Nu vet jag inte om det finns så mycket. Här, men under turer här så kan man då... Här kan man ju se evenemang. Här finns det den här dagens övningar. Finns det med som evenemang här. Här kan man lägga ut äventyrer. Här kan man titta. Utlysta turer har vi inga här. I vår klubb. Men kan man titta i andra klubbar. Här kan man se att det finns här. En del. Kalmarskinnor att gå ut och åka imorgon. LSS nere i Blekinge. Kan åka på Öllersjön, Nässjön. Så här kan man då. Här lägger vi ut tur. Ja, det står nog här. Nu står det nog, jag kanske inte kom in här, men... ja, här står det bara lite snabbt. Att det är samling Lyckestad. Det är samling onsdag klockan 9.30. Och här kan man anmäla sig. Och man kan väl göra så här, Anders, att man bestämmer redan nu att det blir en tur på lördag. Men man vet inte vart än. Men alla kan förbereda sig på att det blir en tur och anmäla sig. Och så blir det någonstans i närområdet. Ja. Vad är grupp 4? Grupp 4, det är ett system som finns som är ganska spritt. Som används av nästan alla. För att kategorisera in hur snabb en grupp är. För att få liksom en ganska homogen grupp som man kan åka liksom tillsammans. Utan att någon får slita hjärnet och någon åker och fryser. Så finns det 1-6. Det är liksom det systemet som brukar användas på genom. 1, då är det, då har du på dig såna här tajta lyckliga kläder. Och 6, då är det väldigt lugnt. 4, det är väl vi använder inte de här siffrorna så noga, men 4 är väl medelhastighet kan man säga. Det är väl mellanmjölksvarianten tror jag kan man säga. 2 och ganska snabbt. 1, det har inte vi, men då är det så. Man kan väl säga att någon gång har vi haft någon prova på-tur eller så där för helt nybörjare. Då hamnar vi på en 6a kan man säga. Va? Då kanske är på Kyrkvika och frös och så har vi tillgång till att låna ut pjäxor och griller och ja, prova en tur. Och då blir det en 6a. Ja. Mm. Ja, men det här är... Mm. Och så kan man finns det kommentarer och grejer. Ja, det vet jättemycket att läsa här inne. Utredningar inte med oss? Nej, det har vi lagt in. Inte lagt in eller? Nej, men vi tänkte, vad var det för datum vi sa på den? Den 16 december på någon obärig is nära oss. Så finns det möjlighet att plurra. Och det är jättenyttig övning. Det är... Ja. Ja, men det ska man faktiskt göra om man tycker att man vill känna hur det känns. Jag tänker att det inte är så farligt. Sen som är i fjol. Det var väl trevligt? Det var bra. Ja, ja. Jag upplever den känslan. Mm, ja. Och det är ju nu kontrollerade former så det är ju inget som är... Vi sa före den här träffen så sa vi att vi ska inte lägga för mycket kraft på det här med och visa på sig som jag gjorde och prata om plurr och trilli och säkerhetslinje och så här. Men det måste vi göra, även när ni flyger vet ni så pratar de om hur man kommer in i livbåt eller ja, vart öppningen är och så och flyttas och allt det där. Så vi vill ha med det på något vis. Men tro inte att vi triller i varje gång vi utåker skridskor. Även om Hans och Bengt gjorde det igår. Men ja, hur många plurr har du Anders? Nej, det är inte många. Jag är försiktig om det. Ja, jag tror jag har 3-4 på 30 år. Så vi pratar ofta om KUS, det har vi inte nämnt idag. Nej. Kunskap, utrustning, sällskap, det är grunden liksom. Har man folk med sig och rätt utrustning och kunskap när man sköter de här grejerna, då fixar det sig. Då är det ingen ko på isen. Det var lustigt. Mm. Ja. Ja, jag tror väl... Frågor på det. Frågor på det. Annars får man 8:30 snart.
Ja, just det. Bra. Det finns, vi har en sms-lista i främjandet Arvika Sunne som vi använder också för att lysa ut information. Och vill man vara med på den så kan man skicka ett sms till Karin. Så får man, läggs man till på den listan. Ja, så då får man ett pling i telefonen att nu är det dags. Så det kan man göra. Finns er maskin kvar? Ja. Lasse Björns slip. Ja, i Tudvägen. Och det är en avancerad apparat. Den är häftig, Björn. Ja. Ja. Det finns det. För det händer ju upp. Det är beslutat. SMS-tjänsten, det är alltså på torsdag och sådär för att få man ett tips om det. Torsdag, ja, det brukar vara torsdag. Det brukar vara kvällen innan. Ja, kvällen innan. Ja, en hänvisning till att gå in på främjandets hemsida. Ja, det kan väl kanske göra då. Här kan man då hitta äventyr. Och kan man då välja... Det går lite snabbt. Du är så datorvan, Anders. Och alla kanske inte är det. Nu är Anders helt plötsligt på Friluftsfrämjandets hemsida. För, ja, Sveriges hemsida kan man säga. Friluftsfrämjandet.se, ja. Vi gick inne på Hitta äventyr och så sökte jag på Värmland. Och så ser vi vad som finns här. Här finns det inte så mycket än, men det finns här. Och, ja, i Kristinehamn finns det långfärdsskridskotur på... De är så nära långt som hela säsongen. Här läggs det ut också då. Det vi har ett turbo. Vi har det vi har och vi är längst. Är du den kvällens övning till vänster där? Där finns det. Tittar du på den Kristinehamn då? Att du kan se om man går vidare om man vill åka. Men det här är en sån här samlingsevenemang som sträcker sig under hela säsongen. Så det här är ju inte ingen specifik tur här, utan här är bara liksom information. Vi kommer att ha turer under när tillfälle finns. Yes. Mm. Ja, nej. Tycker vi känner oss nöjda nu, va? Mm. Jag håller på länge nu så jag blir trött i huvudet. Ja. Då kör vi så. Tack för idag. Ja.